Ja, välkomna till Litteraturhuset i Bergen. Jag heter Anna Bolin och jag arbetar sedan ett par år som förstaamanuensis i nordisk litteratur vid universitetet här i Bergen. Först vill jag tacka för inbjudan att få tala i den här klassikerserien. Det känns väldigt fint att få komma hit ikväll och få tala om Selma Lagerlöfs Nils Holgerssons underbara resa genom Sverige. Som mer än något annat litterärt verk har format det svenska folket. För den har lästs av generationer, av lust och av tvång. För ända in på 1950-talet så användes den som läsebok i folkskolan. Och därför har säkert inget annat svenskt litterärt verk blivit lika hatat som Nils Holgersson. Men få verk har å andra sidan blivit lika älskade. Det är också det verk av Lagerlöf som är mest spritt i andra länder. Trots att den alltså är skriven som en skolbok där svenska barn ska lära sig om sitt eget lands geografi. Lagerlöf trodde att det här nationella ämnet skulle stänga utländska marknader. Men otippat nog blev Nils Holgersson översatt till över 40 språk och är fortfarande populär i Sverige och utomlands. Inte minst som tecknad serie. Den senaste är japansk, men den första var faktiskt sovjetisk och kom redan på 1950-talet när Sovjet satsade aktivt på högkvalitativ barnkultur. Filmen är en slags musikal med specialskriven musik. Och den här bilden nere i rutan här är från när tomten som förvandlat Nils till en pyssling tar sig ett bad i skogen iför denna stiliga baddräkt och sjunger en sång. Den här scenen finns överhuvudtaget inte med i boken. Och det mesta som finns med i boken finns inte med i den 25 minuter långa filmen. Men den här filmen ligger på nätet och jag kan varmt rekommendera den. Den är väldigt fin. Men de här radikala omskrivningarna var vanligt i översättningar. Och särskilt de här tidiga översättningarna så har man tagit bort och ändrat rätt fritt. Min favorit är den första översättningen till tjeckiska som kom 1911. För där bestämmer sig gässen för att det är alldeles för långt och jobbigt att flyga ända till fjällen i Norrland. Utan de stannar istället hemma och flyger runt bland de vackra sjöarna i södra Böhmen. Selma Lagerlöf blev den första kvinnan att få Nobelpriset i litteratur 1909 och hon blev också den första kvinnan att väljas in i Svenska Akademien år 1914. Det blev inte Jon Fosse i år heller. Men nu får vi göra den spännande bekantskapen med Abdul Razak Gurna och vi kan gratulera Svenska Akademien till att denna gång har valt en författare som åtminstone är uppväxt i Afrika även om han tydligen nu är verksam i England. Men Selma Lagerlöf var på sin tid då den enda kvinnan på den svenska patriarkala panassen. Och hon blev det genom att mycket målmedvetet inte skriva barnböcker. Runt sekelskiftet var barnlitteraturen annars en genre som öppnade offentligheten för kvinnliga författare. Men samtidigt så stängde det också dörren till den övriga litterära fältet. Kvinnor fick gärna skriva barnlitteratur, men de skulle hålla sig där. Selma Lagerlöf hade ingen tanke på att låta stänga sig in i ett fack för lägre värderad litteratur. Och hon hade en noggrann strategi för var hon skulle publicera sig för att nå de liksom, högre positionerna på den svenska litterära marknaden. Nils Holgersson var ett undantag som hon kunde kosta på sig efter att hon hade gjort succé med romanen Jerusalem. Men Nils Holgersson, vilket undantag är inte det? Det är faktiskt en beställning från Sveriges allmänna folkskollärarförening.
Den norska läsebok för folkeskogen från 1890-talet med litterärt högtstående bidrag var en viktig förebild. Liksom Zacharias Topelius läsebok för den finska skolan Boken om vårt land som kom 1875. Kritiken mot den föråldrade, trista svenska läseboken blev allt hårdare i jämförelse med grannländernas litterärt inspirerande verk. Och en läsebokskommitté gav år 1901 uppdraget till Selma Lagerlöf. Det skulle ta 5 år innan boken första delen kom ut, för Lagerlöf hade annat att skriva först. Och hon gjorde också omfattande research. Bland annat företog hon resor till olika delar av landet tillsammans med Sofie Elkan, som var hennes kollega, reskamrat och käresta. Det som intresserat mig mest med Nils Holgersson är vilka medborgarideal som han har inpräntat i svenska skolbarn under ett halvt sekel. För Nils Holgersson är en bok som mycket bevisst skapar en nation. Och jag återkommer till detta. Men jag vill också ge ett par korta utblickar över Lagerlöfs övriga författarskap och särskilt betona hennes kopplingar till Norge. Lagerlöf studerade till lärare i Stockholm under 1880-talet och upplevde det moderna genombrottet från första bänk på Dramatiska teatern då Björnson och Ibsen dominerade den svenska litteraturdebatten. Handskedebatt och dockhemslitteratur är två grundläggande beteckningar i den svenska litteraturhistorien från 1880-talet. När Lagerlöf debuterade 1891 med romanen Gösta Berlings saga, som man nu tydligen kan köpa här nere i hörnet. Det finns uppställt som några verk av Selma Lagerlöf påpassligt som den, för den som vill botanisera efteråt. Gösta Berlings saga markerade en estetisk omorientering i svensk litteratur från 1880-talets realism och problemdebatt mot nyromantik, fantasi och nationsbyggande. Men Lagerlöf var som författare fortfarande formad av 1880-talet och särskilt Björnsons stämma fortsatte att bära hennes författande som vi ska se. Men först boken. Fram till 2016 så var Selma och Nils värda 20 kronor i Sverige, men nu är de utbytta mot Astrid Lindgren och Pippi Långstrump. Men så här börjar Nils Holgersson. Det var en gång en pojke. Han var så där en 14 år gammal, lång och ranglig och linhårig. Inte stort dugde han till. Han hade mest av allt lust att sova och äta och därnäst tyckte han om att ställa till odygd. Det är söndag den 20 mars i Västra Vemmenhögs socken, alltså sogn, i södra Skåne. Och Nils Holgersson vill icke gå i kyrkan. Föräldrarna klagar över att Nils är trög och lat, vild och elak. Berättelsen kommer att beskriva Nils väg till att bli en ansvarsfull och omhändertagande person. Kort sagt, en god medborgare. Denna inre förvandling har flera komponenter, men den börjar med en yttre magisk förvandling. För när Nils är ensam hemma råkar han upptäcka en tomte. Nils fångar tomten och vägrar släppa honom lös. Men då förvandlar tomten Nils till en pyssling, en tvärhand hög. Den magiska förvandlingen gör också att Nils plötsligt kan förstå djurens tal. Och det är inte så trevligt eftersom han tidigare har plågat djuren på gården på alla möjliga sätt. Vid den här tiden på året så flyger flyttfåglar över Skåne mot norr och vildgässen ropar på gässen på gårdarna och lyckas också få med sig gåskaren Mårten från Holgerssons gård. Nils försöker stoppa honom, men han är ju förvandlad till pyssling och blir uppdragen i luften. Så startar Nils Holgerssons underbara resa genom Sverige, för vildgässen är på väg till sin häckningsplats i fjällen.
Och ibland blir de blåsta ur kurs av en storm eller är jagade av räven Smirre. Så färden går kors och tvärs över landet. Nästan alla landskap blir beskrivna på vägen upp till Norrland längs östra kusten och ner igen längs västra kusten mot Norge. Innan Nils landar igen i Skåne, blir människa och tar avsked av gässen den 9 november. Detta är en bok som skapar nation på flera sätt. För det första är det ju en biografisk beskrivning. Och genom Nils färd så levandegör Lagerlöf Sveriges karta från luften. Hon skildrar också de olika landskapens näringar och historia. Och den här kunskapen är inbäddad antingen i berättelsens intrig eller i berättelser i berättelsen. För den lille Nils får ofta goda möjligheter att tjuvlyssna. Eller som skämtsamma mytologiska skapelseberättelser. Ofta har de funktionen att ge skolbarnen hjälp att minnas landskapens utseende och egenskaper. I legenden om Öland till exempel, som Nils hör av en fåraherde, så berättas det att det en gång fanns en ofantligt stor fjäril, alltså sommerfugl, som hade vingar breda som sjöar. Men stormen började slita i vingarna, de rycktes bort och fjärilen föll i havet och strandade på några klippor utanför Småland. Och här väver Lagerlöf också in naturvetenskap i legenden när hon fortsätter så här. Men eftersom den föll i havet blev den genompyrd med kalk och så hård som sten. Du vet nog att vi funnit stenar på stranden som inte varit annat än förhårdnade maskar. Och nu tror jag att det gick med den stora fjärilkroppen på samma sätt. Och märk nu att det här Öland som du och jag lever på, det är ingenting annat än den gamla fjärilkroppen. Bara man tänker efter så märker man att ön är en fjäril. Mot norr syns den smala framkroppen och det runda huvudet. Och mot söder ser man bakkroppen som först breder ut sig och sedan smalnar av till en vass spets. Och sen fortsätter den här berättelsen om hur växtligheten får fäste på klippan och samfund växer upp. Men den slutar på ett typiskt laglöst sätt med en inre själslig strävan efter transcendens som överskrider legendens funktion som minnepinne. För berättelsen avslutas med att fåraherden undrar om någon kan förklara varför det bor en sån längtan här uppe och ger själv svaret. Det kommer sig av att hela ön är en fjäril som längtar efter sina vingar. Den mest kända skapelsemyten i Nils Holgersson är sagan om Småland. Det är två barn från Småland, Åsa Gåsapiga och Lille Mats, som berättar den för att reta Nils när de vallat gäss tillsammans. När Nils flyger över Småland så minns han den här historien om hur vår Herre skapar världen och Sankte Per kom förbi och vill hjälpa till. Jag citerar. Det förhöll sig så att vår Herre just då höll på med att skapa Småland. Det var inte en gång halvfärdigt, men det såg ut att bli ett obeskrivligt vackert och fruktbart land. Vår Herre hade svårt att säga nej till Sankte Per. Och dessutom tänkte han väl att det som var så bra påbörjat borde ingen kunna förstöra. Därför sa han, om du vill som jag så ska vi pröva vem av oss som bäst förstår sig på den här sortens arbete. Du som bara är nybörjare kan få fortsätta med detta som jag har begynt och jag ska skapa ett nytt land. Sankte Per gör färdigt Småland medan vår Herre skapar det bördiga, lättodlade Skåne med stora slätter. Sankte Per å sin sida har dragit ihop en massa sten i Småland till ett högland för att det ska komma närmare solen.
Men problemet är att det lilla lager med matjord som han lagt ovanpå har snart sköljts bort av regn. Vår herre blir förfärad och läxar upp Sankte Per. Det som är nära solen får ju också mest av nattsköld. Och han säger, jag är allt rädd att det lilla som kan växa här kommer att frysa bort. Det hade förstås inte Sankte Per tänkt på. Ja, här blir ett magert och frostbundet land, sa vår herre. Det kan inte hjälpas det. Vår herres Småland är vackert och präktigt, men Sankte Pers Småland är ett hårt land. Till tröst, skriver Lagerlöf, skapade vår herre smålänningen och gjorde honom kvick och förnöjsam och glad och flitig och tilltagsen och duktig. Men han lät Sankte Per skapa skåningen. Bland Lagerlöfs bevarade papper så har man funnit ett utkast till ett motsvarande legend om Norge. För att den här läseboken planerades medan Sverige och Norge fortfarande var i union. Men det är lätt att förstå att den här legenden inte kunde vara med i den publicerade versionen som ju kom ut året efter att unionen hade upplösts. Jag vill på en gång urskulda Lagerlöf med att säga att hon var för upplösningen av unionen. Hon resonerade så att det är viktigast att norrmän och svenskar är vänner. Och för att kunna vara vänner så behöver det bli två helt självständiga länder. Men det här utkastet då till kapitlet Brödlimpa som publicerades första gången 1959. Den beskriver hur vår herre bakar bröd. Han tog då en hel mängd finmalen gråsten och grovt grus och lade det i ett stort tråg. Slog hett vatten på och rörde om tills det blev lagom tjockt. Till sist slog han jäst och ströde in i degen en handfull järn och koppar och zink samt ett par nypor silver och guld. Liksom en bagarmästare skulle strö in kryddor så att det skulle bli en god och fin deg. Men problemet är att det här brödet jäser ihop med en annan limpa. Det hade grott samman så fast att det inte var någon möjlighet att skilja dem utan att förstöra dem båda två. Det får väl bli som det är då, sa vår herre. Men riktigt nöjd var han inte. Det här var förstås omöjligt att publicera efter 1905. Men Lagerlöf markerar faktiskt också olikheterna mellan länderna. För när bröden har grättats så skriver hon, och nu syntes det än mer att de vore olika, ty den ena hade blivit hög och smal och den andra hade blivit bred och platt. Nåja, sånt där får man inte ta illa vid sig då man bakar bröd. Det kan hända den bästa. Vår herres brödbak är inte helt lyckat, inte ens före 1905. Lagerlöfs intresse för Norge hade också en grund i hennes tidiga och mycket intensiva läsning av Snorres Heimskringla. Som hon läste i P.A. Munks norska översättning från 1859. Det var en av hennes fem absoluta favoritböcker, säger hon. Och hon planerade också en stor cykel av berättelser med utgångspunkt i Snorres kungasager. I slutändan blev det fem noveller, samlingen Drottningar i Kungahälla som kom 1899, alltså samma år som Gustav Storms nyöversättning kom i den här fina utgåvan med bilder av bland annat Gerhard Munthe och Erik Werenskiöld som har gjort den här bilden på Sigrid Storåda och Olav Tryggvason som är en av de noveller också, eller ett av de tema som Lagerlöf plockar ut som en novell, Sigrid Storåda i den här samlingen. Den handlar om giftermål i första hand mellan norska kungar och svenska drottningar i den vikingatida staden Kungahälla i Bohuslän. För Lagerlöfs bror var läkare i den nutida staden Kungälv som ligger ungefär på samma plats. Och hon fascinerades av de arkeologiska utgrävningar som ägde rum vid den här tiden av de här vikingatida platserna. Och överhuvudtaget av Bohusläns historia, landskapet Bohuslän var ju del av Harald Fårfagres norska rike och blev svenskt först 1658. Vid Björnssons bortgång så skrev Lagerlöf i ett brev. Det är en tomhet i världen nu sedan de stora, väldiga stämmorna i norsk diktning har tystnat.
Ni är det mest estetiskt begåvade av oss tre folk. Det hyser jag inte det minsta tvivel om. Dock har det varit utomordentligt fruktbärande även för oss andra att Europas yttersta författare diktade på ett språk som vi kunde förstå utan översättning och talade om förhållanden som vore så lika våra egna. Det var framförallt Björnsons bondefortellingar som satte tydliga spår i Lagerlöfs författarskap. Hon läste Fadern om och om igen och försökte så härda sig för att inte börja gråta. Och hon påstår att hon under en hel vinter inte läste någonting annat än Björnsons bondefortellingar. Och särskilt Arne. Arne inleds ju med en skildring av hur träden och djungeln, lyngen, bestämmer sig för att klä fjället. Men fjället sänder ner en bäck för att stoppa dem. Och den här idén om att, liksom, hur naturen klär sig, den spinner Lagerlöf vidare på i flera av sina verk. Och i Nils Holgersson är den här typen av animering av naturen och också just den här kampen mellan olika delar av landskapet, den är ständigt närvarande. Hon hade också direkt kontakt med Björnsson och skickade honom den här romanen Jerusalem som kom ut 1901-1902 och som då blev hennes riktigt stora genombrott. Den har en verklighetsgrund i en grupp av 37 personer som utvandrade från Dalarna år 1896 till Jerusalem för att invänta Kristi återkomst. De anslöt sig till en grupp som hette American Colony som var ledd av Anna Spafford som ursprungligen var född i Stavanger. I Lagerlöfs tappning så blir den här historien om bönderna i Dalarna ett stort nationellt epos. Och hon skriver till Björnsson att i detta arbete kunde jag ej få hjälp av någon annan mer än av er. För Björnsson är den som sett på bondeliv med mest kärlek och med känsla för dess skönhet. Hans bondefortellningar kunde sätta mig i den stämning jag behövde för att skriva. Det här är verkligen stora ord. Hon behöver Björnssons rytmer för att komma i stämning att författa. Jerusalem var också den första av Lagerlöfs romaner som översattes till norska. Men sen dröjde det till 1920-talet innan det kom fler norska översättningar. Det här skriver den norska litteraturvetaren Francis Bull om i en fin artikel. Och han berättar också om hur han var 1921 på Gyllendals förlagsavdelning i Oslo och blev tillfrågad om vad han mente om att översätta Lagerlöf till norsk. Han menar att intresset för hennes översättningar just på 20-talet, eller översättningar av hennes verk på 20-talet förmodligen hade att göra med att filmatiseringarna av hennes verk var väldigt populära i Norge. Lagerlöfs noveller och romaner var nämligen en grundsten i den svenska stumfilmen som hade en guldålder på 1910- och 20-talen. En antal av de viktigaste filmerna av Victor Sjöström och Maurits Stiller bygger på hennes berättelser. Och Lagerlöf själv var oreserverat positiv till modern teknik. Hon ägde till och med en egen bil redan på 20-talet. Den mest kända filmen är Körkaren från 1921. Där Victor Sjöström experimenterar med dubbelexponering för att berätta spökhistorien om hur döden hämtar David Holm. Som tvingas köra dödens kärra under ett år som botgöring för sitt syndfulla liv. Lagerlöfs kortroman Körkaren från 1912 är något så ovanligt som en socialrealistisk berättelse om misär, alkoholism och tuberkulos i spökform. Faktum är att Svenska nationalföreningen mot tuberkulos hade bett henne om att skriva en text. Den kanske inte blev precis det som de hade tänkt sig, men i alla fall, hon hade från början tagit kontakt med dem. Och det var när hon skrev Nils Holgersson.
För att tuberkulos är en drivande faktor i den här parallellhistorien med Smålandsbarnen Åsa Gåsapiga och Lille Mats. Och tuberkulos hade också en personlig laddning för Lagerlöf för att hennes syster hade dött i sjukdomen. Nils Holgersson ger oss en inblick i det tidiga 1900-talets fattig Sverige. Det går till exempel inte att blunda för att Selma Lagerlöf glorifierar barnarbete. Åsa Gåsapiga och lillen Mats har blivit föräldralösa på grund av tuberkulos. Men de klarar sig tack vare sin egen driftighet att tjäna pengar. Och jag citerar. Flickan kunde koka karameller och gossen kunde skära träleksaker som de sålde i gårdarna. De hade en fallenhet för handel och de började snart att hos bönderna köpa upp ägg och smör som de sålde vidare till sockerbruksarbetarna. Det var sån reda och ordning med dem att man kunde anförtro dem vad som helst. Flickan var äldst och när hon var 13 år var hon redan så pålitlig som en stor människa. Deras olycka beror på att deras lyckliga hem i Småland med far och mor och flera syskon drabbas av tuberkulos efter att de låtit en sjuk kvinna övernatta i deras stuga. Och fadern tror att den här sjuka kvinnan har förbannat dem. Och han blir galen av sorg och sin oförmåga att inte kunna skydda familjen och lämnar hemmet. Modern tar dem med Åsa och Mats till Skåne för att finna levebröd. Men även hon dör i sjukdomen. Men så går barnen på en föreläsning om tuberkulos och hur man ska skydda sig mot smitta. Känner ni igen det? Det är liksom någonting med det här med 100 år tillbaka och plötsligt är vi där. Vad ska man göra? Man ska bränna kläder och sängkläder. Man ska skura stugan. Familjen hade alltså inte dött av en förbannelse utan av en smitta som man kan stoppa. Och de barnen alltså måste nu finna sin far för att förklara det här för honom. Och Åsa lyckas i slutet också finna fadern långt upp i Norrland. Detta är då orsaken att de ger sig ut på sin vandring från Skåne till Norrland. Och Lagerlöf skriver: i de gårdar dit barnen blev visade fanns det alltid en bröstsjuk och utan att de visste något därom gick de två barnen genom landet och lärde människor vilken farlig sjukdom det var som hade stulit sig in i hemmen och hur de bäst skulle strida mot den. Så Lagerlöf skriver ut barnens färd som en upplysningskampanj. Ytterligare en aspekt av fattig Sverige som Lagerlöf konfronterar är emigrationen till Amerika. Från Sverige så utvandrade cirka 1 miljon människor under decennierna runt sekelskiftet, vilket representerade en femtedel av befolkningen. Och vid samma tid som Lagerlöf, eller som Nils Holgersson kom ut, så tillsattes en utredning för att försöka finna medel för att hindra emigrationen till Amerika. Och Lagerlöfs läsbok drar sitt strå till stacken. I kapitlet Den gamla bondkvinnan så är det en ko som får berätta historien om sin matmor för Nils. För kvinnan själv har nämligen dött ensam i sin stuga trots att hon ensam har uppfostrat många barn. Och Lagerlöf skriver: men så snart barnen var vuxna kom en besynnerlig längtan över dem. De ville inte stanna hemma utan de reste bort till främmande land. Deras mor fick aldrig någon hjälp av dem. Ingen kom tillbaka, ingen stannade hemma. Berättelsen om kvinnans livsverk har gett Nils mod att gå in till den döda och tända ett ljus för henne. Och där inne i stugan så ser Nils fotografier på de här barnen. Och flera forskare har lyft fram Lagerlöfs beskrivning av de här fotografierna. Nils tyckte att de alla stirrade blinda ut i luften och inte ville se. Alltså den som lämnar de hårda villkoren
i Sverige vill inte se hemlandets möjligheter enligt Selma Lagerlöfs berättelse. Det rådde vid den här tiden en väldigt pessimistisk stämning i landet, inte minst efter unionsupplösningen. Så att den här positiva framåtandan i Lagerlöfs, som den läsboken försöker framkalla, är ett medvetet försök att motverka den här nedgående trenden och se positivt och ljust på framtiden. Den danske forskaren Bjarne Torp Thomsen har skrivit en fin studie om Lagerlöf, hur hon skapar Sverige i Nils Holgersson. Och han lyfter fram hur själva vildgåsflocken blir en framställning av att skapa gemenskap, fällskap ur olikheter som inledningsvis kan vara skrämmande. För varken Nils eller Mårten Gås blir omedelbart accepterade av vildgåsflocken. De kommer utifrån, och särskilt Nils, som ju egentligen är människa, måste bevisa att han inte är en fiende innan han blir insläppt i vildgåsflocken. Och inte heller Mårten Gås sida så är det här fällskapet självklart. När gässen första kvällen på resan har landat så presenterar de sig för varandra, och då blir den här osäkerheten om hur man ska förstå den andra uttryckligen formulerat. För att när Mårten betraktar vildgässen så kände han sig inte rätt väl till mods. Han hade väntat att de skulle vara mer lika tamgäss och att han skulle känna mer släktskap med dem. Men de var mycket mindre än han, och ingen av dem var vit, utan det var alla gråa med vattring i brunt. Och deras ögon blev han nästan rädd för. De var gula och lyste som om det hade brunnit en eld bakom dem. Men mest ängslig blev han när han såg deras fötter. De var stora med slitna och söndertrasade sulor. Det märktes att vildgässen aldrig frågade efter vad de trampade på. De tog inga omvägar. De var mycket prydliga och välputsade annars, men på fötterna såg man att det var fattigt vildmarksfolk. Det här är en beskrivning av fåglar, men det är helt klart också en beskrivning av människor som inte är vita och som bor i vildmarken. Kulturantropologen Lars Elenius har sett närmare på den här framställningen av vildgässen som en allegori över samer, men också över tornedalsfinnar, alltså de minoritetsgrupper i norra Sverige. Det är knappast någon övertolkning. Ledargåsen heter Akka, som är ett samiskt ord för gammelmor. Och de övriga vildgässen har namn efter de finska räkneorden och hemvist i fjällvärlden. Yksi från Vasijauri, Kaksi från Nuolja, Kolme från Sarekchokko, Nelje från Svappavara, Visi från Oviksfjällen, som ligger på norska sidan om gränsen, och Kosi från Shangri. Allegorin är alltså här tydligt utpekad. Fåglarnas slitna fötter och ögon som sätter skräck i Mårten Gås får ett tydligt politiskt innehåll. Flera av de här ortsnamnen är också gruvorter eller har anknytning till malmbrytningen i Kiruna som startade precis vid den här tiden. Och Lagerlöf besökte faktiskt den då helt nya staden Kiruna på sin resa till Norrland som en del av research inför Nils Holgersson. Och etableringen av staden Kiruna drev också undan samerna från den platsen. Elenius påpekar att vildgässens namn i Lagerlöfs berättelse därmed representerar ett enormt ekonomiskt värde, men att de själva bokstavligen flyger över ägorna utan att få del av rikedomen. När gässen väl kommit till fjällen så berättas också historien om samepojken Aslak och hans familj. Aslak hyllar det fria nomadlivet. Och här är ett, för att i den ursprungliga den första utgåvan så var det med mycket fotografier som illustrationer, och det här är från den första utgåvan då av del 2 som kom 1907.
Hans hyllning av det fria nomadlivet är också ett eko av den svenska statens politik vid den här tiden. År 1904 så hade Elsa Laula valts till samernas talesperson och hon publicerade också en skrift med bland annat krav på bättre skolgång för samer. Ett par år senare tillsattes en statlig utredning, men deras betänkande var exotiserande och exkluderande med den berömda slogan "Lapp ska vara lapp". Samerna skulle behållas i ett slags musealt tillstånd och inte få för mycket utbildning för att inte distansera dem från det nomadiska livet. Den finska kulturen i Tornedalen utsattes vid samma tid för en väldigt hård försvenskningskampanj som bland annat innebar att barnen inte längre fick undervisning på sitt modersmål utan måste tala svenska i skolan. Och vildgässens finska namn är de enda resterna i Lagerlöfs bok av hela den Tornedals finska kulturen. Alltså, Nils är ju ett par månader i Norrland och möter samer och liksom järnvägsarbetare och gruvarbetare, men inte den tornedalsfinska kulturen. Så dessvärre kan vi konstatera att Lagerlöf här har utformat sin skolbok i linje med statens politik av å ena sidan exotisering av samer och å andra sidan assimilering av tornedalsfinnar. Här har vi en annan bild på det fria samiska livet. Samtidigt så lyckas den här vildgåsflocken, Mårten och Nils, att skapa just ett fällskap utifrån sina olikheter. Bjarne Thor-Thomsen pekar på att fåglarnas nomadiska levnadssätt faktiskt också skapar kommunikation mellan de olika landskapen och binder samman nationen i Lagerlöfs berättelse. Koncentrationen på medborgarfostran har Nils Holgersson gemensamt med Kiplings Djungelboken, som var en stor inspirationskälla för Lagerlöf. Hon har vittnat om att arbetet med läseboken inte ville komma igång förrän hon kom på att tänka på hur Kipling fick landskapet att leva med hjälp av talande djur. Lagerlöf hämtade många motiv från Kipling, bland annat att djurfolken har ett slags parlament och inte minst att de har en lag, en lov. En stor skillnad mellan Djungelboken och Nils Holgersson är dock att Lagerlöfs läsebok förespråkar en folkhemsideologi och att ledargåsen Akka från Kebnekaise, världens kanske mest kända kvinnliga ledare, är ett exempel på vad den samtida feministen Ellen Key kallade samhällsmoderlighet. Ellen Key är än idag en omstridd debattör. Hon var en av företrädarna för den tidiga folkhemsideologin i början av 1900-talet. Lagerlöf och Key var oense om många saker, men de var eniga om att moderlighet behövdes i samhällsstyret. Och redan 3 år innan Nils Holgersson kom ut publicerade Ellen Key essän Samhällsmoderlighet, där hon argumenterar för att samhällsutvecklingen kräver ett tillskott av moderlighet. Observera, inte nödvändigtvis fler mödrar, utan moderlighet. Med Keys definition, omedelbar känsla för allt svagt och hjälpbehövande, allt spirande och vardande. Jag har en artikel undersökt Nils Holgerssons utbildning i samhällsmoderlig moral och lyft fram den här betydelsen av rädslan i jämförelse med betydelsen av rädslan i Djungelboken. För rädsla är knappast någon dygderik känsla, men den visar sig vara absolut nödvändig för att skapa dygd och därmed nation hos Lagerlöf. Kiplings barnbok, och nu snackar jag inte om Disney-filmen utan om hans bok. Den är en studie i imperialistisk maktkamp. Människans överlägsenhet etableras omedelbart. Redan som spädbarn så förutspås Mowgli en lysande framtid.
Människan är svag, men genom list och oräddhet kommer Mowgli att triumfera över sina fiender. Rädslan är den herre som djuren inte kan trotsa. Och när djurfolken möter rädslan så blir de också rädda för varandra. Men å andra sidan så får den här rädslan funktionen hos i Djungelboken att underkasta sig en lagbunden ordning så att rädslan upprätthåller också en lov. Men Mowgli är aldrig rädd och därför blir han djungelns herre. Djurens rädsla blir garanten för människans absoluta makt hos Kipling. Men i Nils Holgersson så får rädslan också en samhällsskapande funktion, men genom en närmast motsatt rörelse. För när boken börjar så är Nils, liksom Mowgli, aldrig rädd. Men det är här hans stora problem, för han kan vara elak mot djuren utan straff. Väl förvandlad till pyssling så får djuren chans att ge igen. Och Nils blir rädd. Och han blir ännu räddare när Akka upplyser honom om hur många fiender en så liten och svag varelse har. Under berättelsens gång så utför Nils många modiga dåd. Men han är nästan alltid rädd först. Och han måste ha en orsak att glömma rädslan för att bli uppäten. Först så ger Akka, för det här utvecklingen sker då i flera steg. Det är en liksom komplicerad psykologisk process. För först ger Akka rådet att Nils bör göra sig till vän med småfolksdjuren för att överleva rovdjuren. Om Nils hjälper smådjuren så kommer de i gengäld att hjälpa honom med underrättelser och med gömställen. Och hans allra första goda gärning, den första kvällen när han då har försökt hålla tillbaka Mårten Gås men istället följer med på färden. Hans första goda gärning är att på den kvällen hjälpa den utmattade Mårten Gås till vatten för att dricka. Och det motiveras då så här. Pojken hade nog varit hård mot alla djur och mot gåskaren också förr i världen. Men nu tyckte han att gåskaren var det enda stöd han hade och han blev fasligt rädd att mista honom. Så Nils hjälper här av rädsla. I nästa steg så står hans ära på spel. Nils lockas många gånger att hjälpa andra för att hävda sig. Han blir utmanad och vill motbevisa nedlåtande omdömen. Hjälpen bygger här på självhävdelsebegär. En inte särskilt nobel egenskap, även om Lagerlöf ofta hyllar den. Han råkar också av misstag hjälpa kråkan Garm Vitfjäder och älgen Gråfäll för att rädda sig själv. Vid ett tillfälle så hjälper han visserligen grågåsen Dunfin av ren vilja att hjälpa henne. Men det bottnar inte i någon etisk övertygelse utan för att han övermannas av hennes skönhet. Men i det här stadiet så är det inte naturligt att hjälpa för Nils, utan det kräver en förklaring. I det tredje stadiet så hjälper han björnen, trots att det strider mot Nils egna intressen. Och den här gången så motiveras det som en vana. Nils har blivit så van att hjälpa djur att han fortsätter av bara farten, även med fara för sitt eget liv. Det är inte förrän Nils farit runt med gässen i ett par månader och kommer till Uppsala där det ges en etiskt försvarbar motivering till hjälpen. Det är fult att svika en kamrat. Så rädsla och maktlöshet, med andra ord medvetenheten om sitt eget behov av hjälp, är den grund på vilken den nationella gemenskapen ska byggas hos Lagerlöf. Nationen som folkhem får kanske det tydligaste uttrycket i den samhällsmoderliga
moral som är poängen med historien om björnen Gorgo. Akka från Kebnekaise får sitt livs utmaning och ärligt talat så misslyckas hon. För att örnungen Gorgo blir föräldralös. Och när samhällsmoden Akka gör hembesök i örnnästet så blir hon äcklad. Örnungen är motbjudande och i boet finns det lämningar efter de mest vämjeliga köttätande. Hon har möjlighet att låta ungen svälta ihjäl och slippa hela rövarföljet för all framtid. Men, skriver Lagerlöf, det bär henne mycket emot att inte bistå en övergiven unge. Samhällsmoden tar varje unge under sina vingars beskydd, inklusive rövarungar. Men det kräver ett gränsöverskridande från båda parter. För även Gorgo måste nämligen övervinna sina instinkter. Han blir nu matad med fisk och grodor, motbjudande föda för en örn. Gorgo uppfattar dock med tiden Akka som sin mor och Akka älskade honom, skriver Lagerlöf, som om han skulle varit hennes eget barn. Hon försökte ge honom en god uppfostran och vänja honom av med hans vildsinthet och övermod. Och det här går bra till en början. Men sen uppstår problem när de möter andra fåglar som blir rädda för Gorgo och kallar honom för örn. Då tar Gorgo väldigt illa upp och säger: "Ser de inte att jag är en vildgås? Jag är ingen fågelätare som förtär mina likar. Hur kan de ge mig ett så fult namn?" Till slut kan han inte kontrollera sin vrede. Han slår klorna i en fågel, varpå han lämnar flocken för att finna sig själv. För Gorgo måste leva sitt örnliv. Lagerlöf håller alltid på den individuella särarten, att den måste värnas, att man inte kan göra våld på den, inte ens för att passa in i samhällsgemenskapen. Och samhällsmoderns kärlek övervinner i slutändan alla olikheter. För Gorgo söker fred med sin fostermor och genom Nils förmedling så blir de åter vänner i fjälldalen där de en gång möttes. Och här sker också Nils examen i samhällsmoderlig moral. Han berättar för Akka att han till och med hjälpt deras gamla fiende Smirre Räv att slippa ur fångenskap. Och han frågar henne: "Vad säger ni om detta, mor Akka? Var det handlat efter ert sinne?" "Det var handlat så att jag skulle ha velat göra det själv", sade förargåsen. Så den samhällsmoderliga moralen har nu blivit ett med Nils natur. Han har efter 4 månader som pyssling utvecklat en, med Ellen Keys ord, omedelbar känsla för allt svagt och hjälpbehövande. Rädslans nationsskapande uppgift hos Selma Lagerlöf är en insikt om livets utsatthet och behovet av gränsöverskridande kärlek. Och det är det viktigaste budskapet i Selma Lagerlöfs Nils Holgerssons underbara resa. Tack för uppmärksamheten. Är det någon som har en fråga förresten? Ja, så kan ni gärna komma fram i sådana fall.